Hej och välkomna till MP-bolagen. Vi är ju som ni vet en leverantör till alla kabelvägar. Och det är någonting som vi har varit ganska så länge. Redan 1953 så gjorde vi vår första stålprofil, vinkelprofilen med en massa hål i. Med M8-bult och mutter så gjorde man smarta och enkla montage, hyllor och bänkar och så annat. Det var vår första väg in i elbranschen. Vi har sedan gått vidare då med kabelstegar. Vi jobbar ju med kabelräddningar, armaturskenor, trådstegar sedan 90-talet. Vi jobbar med montageprofiler och klamringsband. Uttagsboxar på senare år är också någonting som vi kör hårt med. Vi jobbar ju också med väggkanaler i aluminium. 3-meterslängder som finns i 4 olika höjder. De är vitlackerade eller natureloxerade. Uttagssatserna som man då sätter i den här 80-öppningen, i det här fallet i det övre, finns då i 2, 4, 6 och 8 vägs uttag med en skruvplint, och det finns snabba dragavlastningar i änden. Vi har vinklade frontlock för datajack. Här väljer man vilket jack man vill använda och en adapterplatta, så får man funktionen till att sitta perfekt. Passar inte detta så kan man använda vår universaldosa. Billigt enkelt så sätter man dit valfri apparat, strömbrytare eller vägguttag. Småländska MP gör ju inte bara stålprofiler, utan vi gör ju också uttagsstavar. Aluminiumprofiler med vägguttag i. Och i vinklade näslock så sätter vi också dit valfritt fabrikat utav datajack. Och det här är ju en del utav MP-familjen, de här fina pärlorna. I valfria kulörer, standard är vitt och naturreluxerad aluminium. Stavarna står på tunga fötter i botten eller kan fästas emot vägg eller spännas in mellan golv och tak.